alltså... Vi gör uppmärksamhet igen. Ja, hallå, hallå, hallå. Ursäkta att vi stör mitt i kaffet. Men vi har ett par korta punkter kvar på programmet. Vi hoppas att ni kommer uppskatta det. Har maten smakat bra? De som är sugen på åker till Belgrad eller någon vinodling och besöka Serbien. Har ni fått upp peppen för det? Ja, vad kul. Vad bra, vad bra, vad bra. Nästa gäst är en av Serbiens mest kända skådespelerskor, en svensk-serbisk skådespelerska. Välkommen upp på scen, Jelena Mila. Ja, det är min ära faktiskt andra gången att jag står här och berättar lite någonting som är kulturliv eller kulturarv. Och det är faktiskt inte lätt att hitta någonting som är bro i själva kanske dikter eller skriven text och så vidare. Men för den här gången har jag faktiskt hittat en känd författare som har från 1830 översatt en hel del serbiska folksånger, alltså folkdikter, episka och lyriska. Och jag har valt för, han heter Rune Berg. De flesta känner honom, han har haft en hel del egna dikter förstås. Men precis som Goethe, alltså tysk författare, han har hämtat de folkvisor och översatt den på svenska. För att en av hans dikter har jag läst sedan tidigare. Jag kan tänka mig att det var typ 15-20 år tillbaka. Jag kunde den utan till, men jag vågade inte ikväll att göra det. Men jag kommer att läsa det först på serbiska, bara att ni hör lite hur det låter på ursprungliga språket. Och sen blir en tolkning på svenska från den alltså kända poeten Rune Berg från 1830-talet. Och dikten är mycket längre tillbaka. Devojka i more. Djevojka sjedi kraj mora, pak sama sebi govori. Ah, mili Bože i dragi, ima li šta šire od mora? Ima li šta duže od polja? Ima li šta brže od konja? Ima li šta slađe od meda? Ima li šta draže od brata? Govori riba iz vode. Djevojko luda budalo, šire je nebo od mora. Duže je more od polja. Brže su oči od konja, slađi je šećer od meda, a draži, dragi, od brata. För dem som förstår serbiska. Och nu blir det svenska översättning. Flickan, hon satt på havets strand. Talade i sitt sinne så. Åh du, min gode Gud, ändå. Finns väl vår bredare ett hav? Eller vår vidare en fält? Eller vår snabbare är en häst? Vad är väl mer än honungssöt? Eller vår övergår bröderskyss? Tittar ur vågen en liten fisk. Körliga flicka, vad tänker du? Himmel är långt bredare än hav. Hav är långt vidare är en fält. Öga är ju snabbare än häst. Socker övergår honung och älskar kyssen en broderkiss. Och jag hoppas att vi ses snart igen. Tack! Tack för dig, Jelena Mila. Ja, personen som har lagat maten jag ätit och njutit av ikväll är ju då en av Serbiens populäraste kockar. Han har egna restaurang och gjort kokböcker. Det är så himla populärt för tiden. Går ju 13 på dussinet, säger de, när det gäller kokböcker. Och här är han. En stor applåd för Nenad Gladic. How do you do, Nenad? Excellent.
tell us, you have a famous nickname in Serbia. It's about your mustache. Untranslatable in Swedish, I suppose. I think you can translate it in two ways. Either the man with the mustache or the handsome man with the mustache. Yeah, but Petr here told me that in Italian they actually have a name for a man with a mustache. It's Baffone, right? But you need to have big mustache. I don't have it. Okay, so yeah. How do you say a little bit of Baffone, no? Piccolo Baffone. Baffonetto. That sounds, Baffonetto sounds okay, very good. Baffonetto, yeah, okay. First of all, so we'd like to thank you on behalf of everybody for the nice food you prepared for us. Yeah, okay. First of all, I didn't make all of it. I mean, there are some nice people here that helped me a lot, really a lot, and thank them as well. I'm glad if you enjoyed it, really. And the whole idea is to present you, show you what we sometimes eat in Serbia, not every day. We try to, but it's not like this every day. Anyway, point is, I'm going to be doing a little bit of a presentation here. How did I prepare the pita apple pie that you tried over there? Or if you didn't try, you will try it later on. I have some dough here, which is basically made only with water, flour, wheat flour, and some oil. That's it. You leave it in the fridge for a while, and then it becomes softer. What you do? I will cut it in 4 pieces. If you like to see better, maybe you can. Yeah. It's not a formal thing, so please, if you feel like seeing it, just please. Is this something you do on your television show in Serbia? Yeah, actually, I did it once. I mean, you cannot do it many times. No, people get tired. Yeah. This kind of pie is not uncommon in Serbia. There are different ways of making it. People usually now buy. I mean, in a supermarket, they go and buy this pillow dough instead of this. But actually, it's not very hard to do. It's not very hard to make. So, in a way, it's a little bit of a lost art because mainly elderly ladies do this for their grandchildren, and it's a shame. Actually.